Det finns ingen adwa, att sjukdomar kan spridas vidare av sig själv utan allas vilja. Eller attyrah, omen från fåglar. Eller ham, omen från ugglor. Eller safar, omen från den islamiska månaden safar. Eller nao, att man tillskriver att regnet faller ned på grund av månens fas. Eller raul, en sorts jin, som araber i den förhistoriska perioden trodde att det kunde vilseleda folk från vägen. Omen. Vad är ett Omen? Och varför fick den detta namn? Omen kallas på arabiska för tatayyur, vilket definieras som att man känner sig pessimistisk och tror att något dåligt kommer att ske baserat på saker man ser, hör eller för att det är en viss dag, månad eller liknande. Det fick namnet att på arabiska från ordet ”tair” som betyder fågel. Anledningen till det var att araber började tro på dessa omen baserat på hur fåglarna flög. Bland de exempel som finns på omen är att man tror att något dåligt kommer att ske när man ser vissa fåglar eller djur, likt kråkan, ugglan eller en svart katt. Att man tror att något dåligt kommer att ske för att man ser en handikappad människa att man tror att något dåligt kommer att ske för att det är en specifik dag eller månad som den islamiska månaden Safer. Att man tror att något dåligt kommer att ske i samband med en specifik siffra. Vissa personer som kommer på religiösa innovationer tror att det finns ett omen med siffran 10, till exempel. Västerlänningar däremot brukar tro att det finns någon form av omen med siffran 13. Att man tror att något dåligt kommer att ske för att något gott går sönder eller ramlat. Att man tror att något dåligt kommer att ske i en specifik månfas, stjärntecken eller plats. Vilken form av omen är förbjuden då? Det som får en människa att utföra något som man vill göra eller hindrar personen från att utföra det. Gällande de saker som man kan känna inombords när man ser eller hör något bra eller dåligt så är det inget man klandras för. Förutom om man fortsätter att tänka på det eller att det leder till att man gör det eller inte gör något. Kan omen ha en negativ effekt på muslimens troslära? Svaret är ja. För att det försvagar dyrkan av att ha sin tillit till Allah. Det får också personer att fästa sitt hjärta vid något som verkar gynnar eller skadar. Är tron på omen en stor eller liten form av avguderi? Att tro på Omen är en mindre form av avguderi som går emot en fullbordad obligatorisk monoteism. Profeten, alaihi wasallam sa att tro på Omen är avguderi. Att tro på Omen är avguderi. Att tro på Omen är avguderi. I en annan hadis sade han Det finns ingen adva. att sjukdomar kan spridas vidare av sig själv utan allas vilja. Eller dyra. Omen från fåglar Vad ska den personen som drabbats av sjukdomen att tro på Omen göra? Det som är obligatoriskt för den personen är att man ska ångra sig och vända sig åter till Allah. Utöver det är det rekommenderat att säga Allah, det finns inget som är gott förutom det som, du, det som kommer från dig. Det finns inga fåglar förutom det som du har skapat. Och det finns ingen gudom värd dyrkan förutom du. Hur kan en muslim ta bort sjukdomen att tro på omen från sig själv? För det första ska man ha en uppriktig tillit till Allah. För det andra ska man stärka sin tro på Allahs öde och förutbestämmelse. För det tredje ska man ha kunskap om hur fågeln eller något annat inte rör sig har någon påverkan i allas herravälde och inte heller i hans öde och förutbestämmelse.